I mars i år så uppmanade parlamentet EU-kommissionen att använda den här så kallade villkorlighetsmekanismen och alltså dra in EU-stöd från Polen. Och det här röstade alla svenska partier ja till, utom Sverigedemokraterna. Och vi ser också några andra exempel där Sverigedemokraterna har röstat nej till att dra in bidrag eller yttra kritik vad det gäller just rättssäkerheten, och alla andra svenska partier röstar ja. Men Martin Kinnunen, man får intrycket här av att ni vill inte riktigt straffa Polen. Vi har precis som vi har antagit egentligen samma position som regeringen gjort i EU-nämnden och i riksdagen, att nu finns det en kompromiss, nu ska EU-domstolen fatta beslut i de här frågorna. Så att det Europaparlamentet vill göra, det är ju att förändra den här kompromissen till någonting annat, något svenska regeringen inte har röstat för, så att säga. Så att vi står upp för den här kompromissen. Men det där är ju inte sant, Martin Kinnunen. Det du sa innan, det händer ju i Sverige också. Ni styr i ett antal kommuner här i Sverige. Samtidigt som man inför hbtqi-fria zoner i Polen så halar man regnbågsflaggan i både Sölvesborg och Hörby där Sverigedemokraterna styr. Och det är inte heller sant det du säger om EU. Varje vecka debatterar vi med dina kollegor i Europaparlamentet. Man står upp för det som händer i Polen och Ungern. Och man röstar inte när vi i resolutioner fördömer det som man gör i Polen och Ungern nu. Då är ert röstbeteende någonting annat. Så när ni verkligen avgör frågorna, då är ni på samma sida som Polen och Ungern.